Snart har du en armbåge i sidan, Peter, om du inte skärper dig. Peter Antoine, Annas svåraste uppdrag någonsin. Ditt lilla söta helvete. Gestern geht mit, wir beide sind das größte Glück. Oh baby, das musst du doch verstehen. Ja, jag är slut nu. Nu måste jag sätta mig. Men Peter. Nej, för helvete. Jag orkar inte med dig. Får jag se hur mycket du har gått nu? Ja. In med magen så jag kommer åt den här. In med magen? 1699. Fy fan vad långt. Nu är det 4 veckor kvar. Okej. Och nu vill jag att du sätter lite fart. Okej. Vi syns på finalen. Det gör vi säkert. Upp och hoppa nu. Iväg med dig. Sådär. Sätt fart. Hopp, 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 hopp. Peter Antoine, Det var roligt. är du med oss, Peter, på telefon? Ja, det är jag. Hur är läget? Jo, tack. Läget är bra. Hörru. När jag ser mig själv då blir jag lite förvånad att jag ser så bra ut. Vad gör du? Jag sitter i fåtöljen och tittar på programmet. Fan, vad härligt. Ja. Du, vad hände där? Gick du ner någonting? Förlåt? Gick du ner någonting? Jag har faktiskt gått ner 27 kilo. Jävlar. Åh, helvete! Bra! Ja, inte, du får Det är som inte att bli säga av med lika en mycket tvilling. som jag. Men det kan inte ha varit under bara programmets gång, utan det här måste ha varit en process som har pågått jag ett började tag. faktiskt, när de ringde mig, började faktiskt lite tidigare. Och under själva programmet gick det ner några kilo till. Så att men istället för 140 väger nu 113 kilo. Oj, jävlar. Där ser man. Ja. Ja, Det är en viktminskning som är beundransvärd. Riktigt bra. Men du, det här programmet, det känns så jävla riggat tycker jag. Jag tycker allting känns så jävla regisserat. Är det någonting som är på riktigt i det jävla programmet? Ja, själva programmet var bra. Mycket bra tycker jag. Så att och jag har ändrat mina matvanor lite grann. Så att som gammal tysk vet du, då äter man ju en rejäl frukost med mycket pålägg och korv. Nu tar jag lite mer grönsaker och sånt. Så att nej, jag tänker bibehålla. Jag tänker gå ner till 100 kilo. Där ser man. Du, Anna Skipper, du hade ett gott öga till henne där, såg vi lite grann här. Håller ni kontakten? Facebookar ni, eller vad gör ni? Och jag, vi har haft ett väldigt fint förhållande. Hon var väldigt trevligt, faktiskt på sidan om. Att hon var lite tuff under själva programmet, det får man ju acceptera. Men det är inget fel på henne. Nej, hon är härlig. Jag sitter här med Olle Palmlöv och Micke Leijnegard från, kända från TV. Har ni någonting ni undrar med Peter? Det är lite om Anna Skipper. Alltså, för hon i alla fall har varit gift med Olof Skipper, han som introducerar vulkansanden för Jesper Parnevik. Och det är ett jävligt märkligt par. Som jag undrar, finns de på riktigt? Alltså Anna Skipper, hur är hon som människa? Frågar du mig? Ja. Ja, Anna Skipper som människa är väldigt bra. Att hon är gift med Olof Skipper, det förvånar mig lite grann. Jag tycker han är lite konstigt på något jävla vänster. Men, Jag pratade med Parnevik i somras, han hatar honom nu för tiden. Hatar du honom? Nej, inte jag. Jag pratade med Parnevik, hans gamla vulkansanspolare. Och han hatar honom nu för tiden. Nej, men jag tror nog inte det är någon större fel på Olof Skipper heller. Så att jag menar, någonting måste ju finnas mellan de två. Annars skulle de inte vara gifta. Vulkansand är bra. Det alltså suger ut gifter ur tarmen. Skit i det. Micke, har du någon fråga till Peter? Ja, Peter. Jag börjar närma mig 100 kilo underifrån. Och börjar bli gammal. Kan vi mötas någonstans? Och mår bra. Ja, kan vi mötas någonstans? Nej, men vad har du för tips? När du började från en vältränad fotbollsspelare närmare 100 kilo, vad var det du gjorde för fel som jag inte ska göra? Ja, vad jag gjorde för fel? Jag vägde 78 kilo när jag spelade i högsta ligan i Tyskland och när jag kom till Sverige. Sen blev det så att när jag gick över ifrån tränare, eller från spelare till tränare och spelande tränare, då gick det upp direkt 20 kilo. Och det hade med det att göra att jag syndade väldigt mycket. Så jag ska inte bli fotbollstränare? Det är det som jag är tysk, jag dricker mycket öl. Ja, det var ölen alltså. Han ska inte bli tysk och inte bli fotbollstränare. Man ska inte gå från spelare till tränare, då går det åt helvete. Tack. Du, Peter, hur går det med Mediamarkt? Alltså, man ser det överallt. Bor man i Stockholm så ser man det i varenda jävla tunnelbanestation mer. Hur mycket fick du för det där knäcket? Hur mycket jag fick för det? Ja. En spark i arslet. En 13-tums Sony-skärm och spark i arslet.
Nej, jag är fast anställd hos Mediamarkt och nu kommer jag ut som en liten jultomte framöver så att ni får väl titta på mig på tunnelbanan igen. Hårda klappar! Ja. Japp. Peter, tack för att vi fick rycka upp dig ur vad du nu höll på med, tv-fåtöljen. Gå tillbaks dit nu och kolla upplösningar, det kan bli spännande. Tack så mycket. Puss på det! Tjena, hej! Hej. Hej. Vulkansand.